Men hur många män brukar du fråga på en dag om de vill ha sex, menar han. Eller är det så att män måste gå fram till dig? Jag frågar väldigt sällan nu för tiden om män vill ha sex med mig eller om de vill gå på dejt med mig. Jag har helt slutat med det. Jag har testat göra det och det brukar sluta med att de män jag då får kontakt med, de ser mig som skräp för att jag raggade på dem, behandlar mig illa, missbrukar mitt sällskap på något sätt och sårar mig. De får jättehybris över att jag skriver till dem eller kontaktar dem, uppvaktar dem och är otrevliga mot mig helt enkelt, så jag slutar med det. Och ärligt sagt så tycker jag att män får faktiskt, det är män som får kontakta mig. Jag vill att det är männen som tar initiativ. Dels för att män verkar fungera så att de inte uppskattar det de får utan ansträngning. Och män verkar vara ganska vana med att få kvinnor utan ansträngning, jag vet inte. Så att min erfarenhet säger att det är en dum idé att kontakta en man och bjuda ut honom. Jag har gjort det. Jag har bjudit på dejter. Jag har skrivit till män på plattformar och så. Men det har jag bittert fått ångra. Så det har jag slutat med.